Och här kommer en liten trailer, om ni nu vet vad det betyder. Ironi är väl det är väl det här århundradets värdelösaste trend. Jag menar, man måste ju få vara, man måste ju få mena allvar. Liksom. Hör Kent prata allvar i Musikbyrån på onsdag klockan 22.35. Vi ska avsluta kvällen med programmet Efterplugget från Utbildningsradion. Ikväll handlar det om förebilder, goda råd och sinne för detaljer. Dessutom ställer man sig frågan, hur tar man reda på vad man vill bli?